Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi äntligen testa Mikaela och Pilois kollektion. Och Mikaela är alltså världens största, vad jag tror i alla fall, skönhetsinfluencer på TikTok. Och hon släppte tillsammans med det brittiska sminkmärket Pilois innan jul en kollektion. Och jag har inte kommit till den förrän nu, men jag tänkte ändå, let's go. Och vad har hon då släppt? Jo, en massa grejer ska jag berätta. Först och främst så är det två stycken ögonfranspaketet. Och jag vill säga att jag har köpt allting utom penslarna. Så det finns också ett penselkit, men alltså jag behöver inte fler penslar. Och jag kände inte att det var ett måste för att recensera kollektionen. Men två stycken i alla fall uppsättningar med fransar. Sedan är det två stycken liquid highlighters. Och det här är Eternal Eyes of Forever Frozen. Jag har inte öppnat dem än, så vi får se. Och sen så är det två stycken till kinderna, flytande blush, och de här är lila. Och I'm very excited about it. Den här formulan på blush ifrån Pilois är sjukt trevlig. Jag har testat det tillsammans med er på kanalen tidigare. Sedan har vi en den heter Skin Bling Highlighting Powder i färgen Frosty Fantasy. Så det är alltså en blåtonad isig highlighter. Och sist men absolut inte minst, det som jag är mest taggad på då, det är Pilois och Mikaelas To Have and To Hold in Case You Get Cold Palette for Face and Eyes. Så det är en ögonskuggspalett. Och den kommer, den här jättefina paletten, jättefina lådan. Nu, oj, nu slängde jag iväg en concealer i papperskorgen, kanske inte behövde slänga den. Så det här är vad vi har att jobba med. Vi ska alltså slänga på det här på mitt ansikte exakt precis den här sekunden. Och jag hoppas att ni är taggade. Vi börjar med ögonskuggan. Okej, då ska vi se då vad som gömmer sig i den här. Vi pratade lite om kollektionen i min Black Friday haul. Och ni var så många som var taggade på den här, så jag förstår att det liksom är lite sent kanske göra den här videon. Jag har säkert 6000 stycken videor, men jag kan inte låta bli, för att alltså kolla bara, det är som en, det som är jättefint, men kolla bara här på färgerna så kommer ni förstå. Oj. Ni förstår ju varför jag inte kan låta bli. Alltså, lila och blått. It's everything this heart desires, alltså. Jag har redan gjort en blå look i år, det spelar ingen roll. I fucking love blått, alltså. Så den här ska vi då testa och se hur den är på ögonen. Pilois har ju då en ögonskuggsbas. Jag älskar Pilois ögonskuggsbas, men jag tänker ändå använda min favorit ifrån Gloss Gods. Den här har ni sett mig använda då till som har en pensel. Det här är faktiskt en Pilois pensel. F42, jättetrevlig pensel. Jag lägger på ögonskuggsbasen. Jag har ögonskuggsbasen då ifrån Gloss Gods. Det är That Base i färgen nummer 3. Och jag älskar denna. Det är, ja, innan jag använde den här så använde jag, alltså innan jag använde den här That Base, så använde jag Pilois otroligt ofta. Alltså alltid, i många år. Men jag gillar den här lite mer än Pilois. De är väldigt lika, men de är inte riktigt identiska. Så det här är min favorit. Och Gloss Gods är, för er som inte vet, ett svenskt indie brand som jag älskar. Okej, som ni förstår, speciellt om ni ser min outfit of the day. Det här är för övrigt en klänning från Linda Maries kollektion som inte finns att köpa längre, men jag älskar den. Alltid en ursäkt att ha blått på mig. Och jag tänkte då att vi skulle ha, jag ser att de här blåa är väldigt lika tonen på min klänning. Så jag tror att jag ska ta typ den här eller den här. Och så de här. Och alla skimmer. Så bara. Jag vill göra någonting där skimmer verkligen får poppa. Och bästa sättet att få ett skimmer att poppa, det är ju ett cut crease. Men undrar om ni tycker att jag är så jävla tråkig då, eller? Tycker ni det? Okej, jag bestämde mig för ett cut crease här. Det här är en platt men fluffig pensel. Det är Gloss Gods M06. Jag älskar den här penseln. Jag länkar den givetvis precis som vanligt. Alla produkter som jag kan länka, länkar jag alltid nere under videon. Jag tror att jag tänker ta den här, som heter I Do. Det här är blå. Doppar den i blåstugan, mamma, den är blå. Mamma, congratulations, Magnusen. Oj, jag kissar ner mig. Alltså du vet, blåa ögonskuggor i livet. Jag tänker inte. Jag orkar inte mer. Jag orkar inte mer. Vill inte vara kvar. Jag längtar efter dig, min kära mor och far. Markoolio.
Ja, jättefin blå skugga i alla fall. Det kan damen säga direkt. Vad jag gör då? Den här platta men fluffiga. Jag liksom mättar ögonskuggsbasen i ytterkant, ungefär halvvägs in på det rörliga locket. Och sen mjukar jag direkt upp kanten, så att det blir en mjuk och härlig liten övergång till nästa skugga. Samma skugga men en betydligt mindre pensel. Så tittar jag nu ungefär där jag vill ha mitt cut crease. Alltså här någonstans, förstår ni? När jag tittar rakt fram så här, så vill jag liksom ha den ungefär i den viveluringen. Och jag ska ändå skära ut här med concealer eller ögonskuggsbasen. Så jag, it's not that deep. Jag bara lägger den ungefär där jag vill att den ska peek through. Åh, varför har man ett sånt här, ni vet, mascara face? Jag tar den här penseln som jag använde först. Jag har slagit bort liksom överdrivet så att det inte är så mycket produkt på den. Och sen bara mjukar jag upp den här lite. Och det kommer göra att nästa steg inte behöver vara lika jobbigt. Om man liksom hjälper till. Om ni undrar vad det är som låter ditåt, eller ni hör inte vilket håll det är, men det är ditåt, så kan jag informera om att min hund leker med en boll. Han har också hunnit slicka rent halva magen. Ja men ni fattar, han är igång. Det är partyhunden här. Han gör sig i ordning inför natten så att säga. Åh jävlar vilken fin blå, hörni. Super super fin blå. Det var den här blåa jag använde. Och jag ska använda dem här, tror jag. Jag tror att jag tar den här, som heter The Commons. Samma pensel, jag har bara slagit bort överdrivet, alltså så att det inte är överdrivet mycket produkt. Den här kommer att vara ljusare, men som ni ser inte helt vansinnigt ljusare liksom. Så jag bländar in den här rakt uppe på skuggan. Så där den redan var lite bländad, där kommer den liksom att smita åt och mätta ögonskuggsbaset. Baset, det går bra nu. Och så blir det liksom då en skift, så att jag sen får plats med en sista ljusblå på toppen. Okej, otroligt fina blåa skuggor. De är så himla pigmenterade. Stor fluffig pensel. Det här är ifrån Flair. Det är Flairs. Jajamän, jag vet inte vad numret är för det är avskuret. Men jag är ganska säker på att den här heter Tapered Blending Brush. Tapered, ja. Jag tog att titta på den så gud. Och nu, jag har ingen produkt på den här. Jag har bara blurrar upp. Någonting som är viktigt när man jobbar med blått för att det inte ska se ut som en blåtira är att man inte drar upp den hela vägen till brynet. Om du drar upp den lite för långt och ser ut som att någon har slagit dig. Och det är kanske en look några av oss går efter. Inte jag, kan jag säga. Kanske lite ibland. Jag drar hela tiden av lite pigment som också hamnar på min pensel för att jag vill inte ha ett smutsigt blått öga. Jag vill att det ska vara en perfekt blend. Det börjar ju likna någonting. Nu ska jag också hitta vilken sista är. Som ni ser på tonen utav det blåa jag har på mig, så är den inte så grön. Den har inga gröna undertoner. Här har vi ganska många blåa som är lite mer åt det gröna hållet här längst upp. Så de ska jag hålla mig lite borta från. Just till den här gröna klänningen. Den här blåa klänningen. Jag tror att jag ska använda den som också var då här två steg bort. Newport. Kanske blandar jag lite med Lulu också. Som för övrigt är Michaelas vove. Jag kanske, jo jag blandar dem. Bestämmer jag mig för. Och sen så stor fluffig pensel. Och sen så är jag jättelätt på handen och lägger bara den här allra allra längst upp. Jag trycker liksom aldrig riktigt fast den här skuggan. Utan nu är det bara till för att blända den här perfekta blenden. Hela, ja, hela vägen upp då, så långt man vill på ögat. Den här delen kan du också göra efter att du har gjort skimmerdelen. Men personligen så gillar jag att se liksom det matta resultatet innan. Jag lägger till något typ av skimmer. Men you do you boo. Jag är inte din mamma eller polis. Även om jag gillar att både mamma er och bestämma. Jag bländar i alla fall som aldrig förr. Och här får man verkligen vara noga tycker jag, så att det blir jämnt och så. Jag tar alltid den helt ren som inte har någon produkt i slutet och är liksom lite mer. Ja, du vet, bara ifall att det har hamnat någonstans åt helvete. Den här är också från Glossgods, det är deras stora blending brush. Den heter M09. Varför har jag glömt alla bokstäver och siffror på alla penslar när jag har varit ledig eller? Och sen kör jag tjuvkiken. Alltså inte för att vara sån, men kolla den här blenden eller? Vilket jävla proffs man är. Jävligt fina ögonskuggor ska jag säga. Sjukt fina pigmenterade skuggor. Jag kan säga det, Mikila har släppt en kollektion tidigare med
med Glamlight, inte lika fin formula. Gillar verkligen P. Louise generellt. Jag tycker att det är lite synd att de inte har ett europeiskt webblager, för det blir lite tråkigt med tull och sådär så. But it is what it is. Ögonskuggsbasen som jag använder på locket använder jag igen, det är ju då Glossgods. Och den platta penseln från Glossgods som är enligt mig ett absolut måste och världens bästa pensel för just cut crease. Det här är M11 och den är ljuvlig. Jag lägger ögonskugga, eller ögonskuggsbas på båda sidorna. Och sen så skär jag helt enkelt ut. Och då säger jag alltid, jag ska inte göra det här medan jag pratar, och jag pratar alltid. Jag börjar hellre med lite för lite. Det går att sudda om man gör fel, men det tar längre tid. Det har vi inte tid med. Nu la jag lite för långt upp här. Bara jag råkade liksom flytta mitt lock lite. Men det är fine. Det kommer att bli svinbra när skimret också är på. Får man inte glömma bort. Sen tar jag bara tassen och bländar emellan. Man kan också göra det här med penseln, men man får liksom bort lite produkt på handen. Typ som om du hade använt en svamp liksom. Och det gör som sagt ingenting om det inte är 100% perfekt. We are not robotar, vi är inte AI. We are humans. Ingen kommer bry sig om din cut crease är lite sned, bubbis. Bara du. Som sagt, den enda som bryr sig om ett litet snett cut crease, det är du och ingen annan. Så är det med det. Nu är frågan då vilket skimmer vi ska använda. Jag måste nog se dem lite så här, för jag kan inte använda något som är för grönt. Och jag vill inte ha någonting som är för lila. Och de är multiskiftare allihopa. Alla slår nog lite åt något håll. Men jag tror att jag tänker börja här med pussmunnen. Som heter Winter Kiss. Oj då. Det här är en platt pensel ifrån Hiccup som jag använder. Men det kommer jag inte kunna göra. För att de är väldigt mjuka. Och Hiccupen plockar inte upp det. Ska se. Wow, absolut inte. Ska se om en annan gör någon skillnad. Vi testar Flair. De är i och för sig väldigt lika. Här plockar vi upp bättre. Det är så, en del formula kommer inte plocka upp lika bra av penslar. Det är bara så. Här ja, oj. Ska jag lägga den här längst ut? Ja, det gör jag nu. Jag hade ingen gameplan innan jag la på. Oj, vad fin. Lägg ägg, vad fin. Jag bländar utekanten sen. Jättefint skimmer. Nu fick jag glass på mig själv. Glass nu du. Nu ska vi se då vilken jag helst vill använda. Jag tror typ att jag vill ha något lite annorlunda ändå. Jag tror att jag tar, eller är den här olik nog? Jag tror det här står The Big Day. Ibland är det lite svårt att avgöra. Man får liksom, den var istället jättemjuk. Så den bara, kolla här, eller jag vet inte om ni ser, men den bara, whoop. Hela jävla pärnen. Det här kändes mer som en krämskugga eller inte, kan jag säga. Jag lägger den längst in då. Den här var mer typ gunmetal eller silvrig liksom. Jättefin. Blått till silver skulle jag säga. Oj, jättefin formula på ögonskuggan. Det här är definitivt den bästa collaben som jag har testat ifrån både P. Louise och Mikaela. Alltså separat liksom, med andra kreatörer eller med andra märken. Jag tar lite grann av den första penseln och den första blåa bara. Och bländar ihop själva de matta och de skimriga. För det är ju tough cut crease, så jag vill inte dra ut det. Nu ser jag dock att det är gjort lite ojämnt, ser ni det på de olika ögonen? Jag gnuggar med den första igen och ser. Jag kan säga för övrigt att det nog inte var någon fel på Hiccup, utan den hade bara som ett litet lager. Så när jag väl hade gnuggat loss lagret så gick det alldeles utmärkt. Oj, så fint. Super fina skuggor. Jag är helt övertygad om att jag kommer använda den här massor. Älskar ju blåa ögonskuggor, så definitivt för mig. Men också perfekt för de bruna. Det jag kan säga spontant är dock att det är en jävligt stor palett för ganska lite. Alltså du kan bara göra så mycket lux som kommer se väldigt annorlunda ut. Behöver alla paletter vara att man kan göra 500 lux? Nej, absolut inte. Spontant hade jag tänkt att hon hade kunnat göra typ bara hälften. Nu vet jag att Mikaela precis som mig älskar stora paletter. Så jag är inte superarg över det. Utan jag tycker att de är väldigt fina. De här skimriga är fantastiskt fina. Ska vi vilja att vi ska swatcha några bara för att? Jag bara tar några random. De är så krämiga. Jag tar fyra helt, vad jag är sugen på att swatcha mer. Den här kanske, Emerald.
kolla bara. Wow, wow. Okej, jag vill ha en blå också. En blå, blå. Oh! Kolla den. Mhm. Super, super fina verkligen. Okej. Okay. Super, super fint verkligen. Jag ska ju obviously inte ha de här på ögonen. Eftersom jag är ready. Men jag tar bort det. Jag sätter på ett par fransar. Vi har inga ögonprodukter. Jo! Lord have mercy att vi har. Vi gör ingenting hörni. Jag tar bort det här. Så fortsätter vi. Okej, vi har då alltså två stycken franspaket. Och jag köpte båda för att jag ville verkligen se. Men alltså de här kommer inte jag att använda. Kanske är det någon av mina vänner här hemma som använder så här stora fransar längre. Men jag gör inte det. De heter, den övriga heter Winter Wisp, Frozen Flutter och Snow in Love. Men alltså gånger på ett år som jag använder så här enormt stora fransar alltså. Det hände såklart till något till speciellt, någon typ av look och så. Men det är att jag skulle typ få migrän av och bara, åh, de är så stora nu. Jag kan tycka att det är jättefint, men jag tycker inte att det är, jag är för bekväm numera. Det här däremot, wow, volume 1 heter då de här, de andra heter volume 2. Här däremot har vi tre jättefina fransar. Den övre heter My Other Half, och sen är det Perfect Match och Sultry Soulmate. Och jag tror att jag ska använda Sultry Soulmate, de ser jättefina ut. Det här är liksom som är lite bredare ut till, och det här är ett par relativt klassiska wispies. Så jag tänker använda de här längst ner, och de ser också ut att vara, ska se om jag kan, och vad jävla vad de satt i förpackningen. De ser ut att kunna vara ganska bra längd för mig också. Så jag behöver nog inte klippa dem, alltid när jag köper fransar så får jag klippa lite för att de är så långa. Jag har inte lång, jag har väldigt stort ögonlock så, men jag har inte så lång, jag svär min dator vaknade, jag tänkte nej nu jävla vad är det nu. Klockan är mitt i natten, vem är det som stör? Men det var bara min dator som vaknade. Nej, men jag vet inte vad standardlängden är för en frans, men de är alltid för långa för mig. Och det ska de väl vara för att de ska passa de som har allra längst fransrad. Men jag tror att den här längden blir bra. Spontant skulle jag säga att de känns bra, ganska så här medium stiffa. Med andra ord, inte superhårda, inte superlätta, men någonstans emellan liksom. Jag tar bara en vanlig kökssax och klipper av lilla lilla. Ska vi se, så att jag inte förstör dem. Det fanns en liten flörp längst ut. Och jag tänker sätta på dem med Duos gröna franslim. Så här ser Duos gröna franslim ut. Det är The Superior franslim. Jag tar ingen kritik at this time. Hörrni. Nu ska vi se. Nu limmar jag här då. Och jag limmar på hela fransraden. Inte super mycket, men ändå still lim liksom. Och sen gör jag likadant, jag lägger bara ner den här på golvet framför. På golvet lägger jag dem inte, hörni. Jag lägger dem på bordet framför mig. En pincett, spegel behövs, jag ser ju fan ingenting längre. Jag brukar också lägga den lite så att man tittar ner så här, då får man en bättre. Inte riktigt lika mycket som när man gör mascara. Men ungefär. Och sen brukar jag hålla någonstans i mitten. Och sen då så börjar jag alltid med att titta lite grann innan jag sätter den. Hur långt ut den ska vara. Jag lägger den bara. Är ni med? Ni ser inte ett skit. Och sen fäster jag den först i ytterkant. Så att jag ser att den inte är för långt ut, för då blir ögat lite droopy. Och sen fäster jag den i innerkant. Se till att den sitter fäst vid hela fransraden. Och att den inte ser wonky ut liksom. Den ser lite, lite wonky ut. Så. Och sen trycker jag till. Så att den sitter längs den här fransraden. Nu låter jag den kallna helt, tänkte jag säga. Den är inte varm. Jag tänkte låta den stelna helt. Sen kan man liksom vinkla upp dem lite. Vänta inte för länge dock. Vänta kanske bara tills den har torkat 90%. Så att den inte, du ska inte se fransarna och de ska inte kännas. Vi gör en gång till så kanske ni hänger med. Okej, fransen, franslimmat, spegel ner. Lägger den först lite grann bara. Det där var ju väldigt dåligt lagt. Måste ju liksom lägga den över fransarna och inte på fransarna, Margareta. Jag börjar om igen. Lägger dem längs med franslinjen. Franslinjen, ja. Fäster den i ytterkant.
fäster den i innerkant och trycker till. Och så får man hålla koll på att kanterna inte sticker iväg som den här lilla gjorde nu. Bara bing, bara bong. Låt dem torka. You're done. Superfina fransar som jag valde. Den hette alltså Sultry Soulmate. Superfin längd. Alltså så, superfin böj. Något svart band. Definitivt, vad jag skriker åt det. Definitivt att en eyeliner hade varit ännu finare, du vet, som man... Att den knäpper till sig, att det blir som en svart kant. För den sitter liksom precis upp mot fransraden liksom. Och uppifrån och så ser det inte så roligt ut. Oj, nu lossnade den lite bara för att jag petade på den. Men jag vill säga det också, att fransarna ska klara det där. Så det där är ingen fara. Jag ska limma fast lite kanten. Men de sitter jättefint, men de har en ganska hård svart kant, så lite maskering av en eyeliner hade inte gjort någonting. Nu drar jag på mig foundation och lite, och sen testar vi basprodukterna. Okej, jag gjorde klart mina ögon. I vattenlinjen så tog jag också lite utav NYX Barbie-kollektion. På basen, det enda jag har lagt är den nya virala Laura Mercier foundationen som har gått dunderviralt på TikTok. Den är också så fin. Jag recenserade den här back in August och älskade den då, och jag tror definitivt att det här kommer bli en sån här produkt, ni vet, som folk kommer prata om i riktigt länge, för den är så fin. Och sen har jag också tagit lite bronzer, och det är Makeup by Mario. Den var med i mina årsfavoriter, om ni vill höra mer av en tanke. Men det är då alltså krämbronsen som jag inte kan få upp nu. Svinfin. Nu ska vi då köra highlighter och blush. Och jag tänker faktiskt börja med highlighten. Och det är för att jag vill veta vilka färger de här är. Vi har ju också en puderhighlighter som vi definitivt måste hugga oss in i. Men jag vill veta hur de här färgerna är innan jag väljer vilket rouge jag ska ha. Jag gissar ju att de här passar bra ihop eftersom det är i en kollektion. But you are never sure, måste jag säga. Jag har inte testat den. Fan. De här, måste jag mörda de här eller? Jag har inte testat den, men skoja med mig, jaha. Snälla. Jag har inte testat den flytande highlighter ifrån P. Louise. Oj, är det den här färgen? Den här är också vitblå typ, okej. Och den andra heter Eternal Ice. Vad heter den första då? Forever Frozen. Alltså snälla, du vet, svär till gudarna alltså, nu får de ge sig. Okej, den andra är, okej, jag får nog swatcha de här tror jag. Att du ska få en bild av dem. Det här, oj vad mycket jag tog. Fin förpackning. Liquid Highlighter 18 ml i Eternal Ice. Jag ska bara ta bort ungefär hälften för att jag behöver bara en klutt. Och den andra heter då Forever Frozen. De är väldigt lika varandra eller? Okej, de är väldigt lika. Nej gud, kolla skiften. Den är grön och den andra är lila. Eller vad man ska säga, jag tänker använda den lila. Okej, wow, kolla på händerna. Wow. Men gud, hur ska jag veta vilken som var vilken? Oj. Var det den första eller den andra? Jag tar den. Jag vet inte vilken av dem det här det var. Och sen så kommer jag ta en pensel. Eller svamp. Eller båda. Jag börjar med en pensel. Eller? I'm not sure. Jag börjar med en pensel. Jag tar bara jättelite. Den var väldigt blå. Det här är inte min grej längre. Med så här mycket liksom olika färger och don. Det är liksom så här, förlåt men jag vill att min highlight ska vara champagne. Sen är resten bra, tack. Är jag tråkig då eller? Jag ska bara ta det. Blända ut det med en svamp. Jag ser liksom inte, nej. Alltså den är fin, formulamässigt är den jättefin. Jag gissar att det här är en typ av produkt som P. Louise har i sitt sortiment. Gud, jag måste lägga den här paletten någonstans, den är så jävla stor. That's what she said. Okej, ska vi se. Superfin highlighter som ligger jättefint över själva foundationen, men jag älskar inte den här färgen. Det kanske kommer bli bättre tillsammans med rouge, men de här är helt enkelt inte för mig på highlighters. Alltså, jag har gillat det, det finns en time and a place, men alltså om jag ska lämna mitt hem, jag vill inte vara blå på kinden. Jag vill inte det. Jag är också skeptisk mot de här lila. Mest för att lila highlighter, nej, lila blush har trendat hela året.
alltså hela 2023 på TikTok, jag har sett det. Det är otroligt fint på en djupare hudton. Tänk någon som är från, alltså jag vill bara försöka förklara hudtonen åt er. Pakistan, Indien, den typen utav ton i huden, för det handlar inte så mycket om hur mörkt det är. Det är mer den här tonen som är så svårt att beskriva för någon som kanske inte kan färglära. De är helt vansinnigt fina i lila, och jag har sett några löjligt vackra lila på väldigt mörka hudtoner, men inte så ofta smickrande på ljusa. Så I don't know, och jag kommer köra båda de här tror jag, men jag kommer köra en på varje sida. Jaha, snurr. Okej, det man helt enkelt gör är att man trycker igång den här. Jag trodde att det var så här, ni vet. Och när jag testade den sån här första gången. Oj, vad fin ändå. Kolla. Absolut inte. Inte på mig. Ja, kanske. Jag trycker upp och tar på svampen. Ja, kanske. Alltså, it's not bad. Jo. Jag ser smutsig ut. I don't like that. Vad tycker ni? Är jag nego eller? Det är inte ofta skulle jag säga som jag inte gillar något lite mer så här utspisat, men jag ser bara... Jag vet att motivationen bakom det här, eller vad man ska säga, är typ, börjar förbereda den andra. Det är ju att man ska se kall ut. Jag tror att den här kommer passa bättre om ni jämför dem bredvid varandra, de är väldigt lika alltså. Men den här är ju lite mer rås. Nej. Absolut inte. Jag ser inte kall ut. Jag ser sjuk ut. Jag ser ut som att jag har... Absolut inte. Absolut inte. Om någon av mina IRL-vänner ser det här. Alltså mina vänner som faktiskt känner mig. Jag vet att det känns som att vi känner Anna. Så om någon tittar, varsågod, de är era och ni gillar viben. Och om inte annat kan ni svårtsömna när ni kommer nästa gång. Alltså det är inte fult, det är inte det, jag tycker inte det. Men det är inte fint. I'm just saying. It's not ugly, but it's not pretty either. Det är väldigt mycket svengelska idag, jag tror att det är för att jag är trött. Nej, det ser inte bra ut. Ja, jag ser kanske lite kall ut. Min naturliga rodnad i huden är väldigt, väldigt röd. En del är, ser lite så här ut när de blir kalla. Jag gör inte det, så jag tror att det är därför som jag tycker att det ser helt gaulet ut. Men jag tar också då Skin Bling Highlighter Powder. Jag har testat en sån här tidigare, men då inte från en kollektion, utan de har de här. Kolla gulliga, jag tror kanske jag fick den i kalendern 2022 eller så. Den här är då blue. Låt oss, varför inte? Ja. Den här gör kinden bättre. Det här är en harmonisk blå. Alltså jag vet, den är blå, alla kommer inte gilla det. Till den här kinden så passar det faktiskt riktigt, riktigt bra till och med. Den är blå. Till den här ögonlucken också så tycker jag också att det faktiskt passar ganska bra. Jag tar bara lite så här på resten av ansiktet så kanske man kan få den här overall så. Men kinderna gör ju att jag ser... I look sick, man. I don't like that. Nej, det gör jag inte. Så är det med det. Jag får säga pass på dem. Låt mig bara släppa ut håret lite. Så kanske lätta något på läpparna. Så ska vi prata om det. Och där hörni, så har vi tillsammans testat, jag kanske ska ha den här också, Mikaelas kollektion tillsammans med P. Louise. Om jag ska vara helt ärlig, om jag ska vara brutally honest with you, som jag alltid är i för sig eftersom jag inte kan hålla käften. Jag tycker ögonskuggspaletten är fin, jag tycker att de andra produkterna är ett no-no för i stort sett alla, om man inte råkar vara den typen av personer som absolut har letat efter ett lila blush eller absolut vill ha liksom blåa highlights, för det kan vara jättevackert. Bara för att jag inte föredrar det på mig själv så kan det fortfarande var jättevackert. Jag älskar formulan på både blushen och den här i alla fall. Lite svårt att avgöra med den flytande highlighten för att jag vet inte, jag gillar liksom inte
Jag gillar liksom inte resultatet och då är det svårt att avgöra med färgvalet liksom. Men blushen vet jag redan att jag tycker om och highlighten är ju jättefin. Paletten är också jättefin. Jag tror att jag kommer använda den här en hel del eftersom jag älskar blått och lila. Med det sagt, den är väldigt stor och ganska, alltså den är rejäl liksom. Så jag tror att det är lite svårt för mig, jag kan inte ta den här med mig någonstans och så. Och sen är det som alltid med limiterade kollektioner, att det är svårt att avgöra alltså om det är värt eller inte, eftersom jag som skapar content hela dagarna kan ju inte använda de här för alltid. Då blir ni tokiga om ni inte kan få tag i dem sen. Jag vill jättegärna höra alla era tankar om Mikaela och P. Louise kollektion. Spontant så tycker jag jättemycket om P. Louise, så jag är ganska taggad ändå. Men inte kanske världens bästa kollektion, men väldigt Mikaela ändå får man ändå säga. Se fram emot att höra era åsikter nere i kommentarsfältet. Kom ihåg att det alltid hjälper mig och min kanal jättemycket om du trycker tummen upp, om du faktiskt prenumererar och faktiskt lämnar en kommentar. Det gör att jag både ser vad du tycker om, men också ger mig möjligheten att nås ut till flera personer, så att jag kan fortsätta göra detta roliga jobb. Tack för att ni tittade idag, så syns vi igen i min nästa video. Mwah!